Välkommen nu Jimmy Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Idag avgörs ju talmansvalet bara om några timmar. Det blir antingen Alliansens kandidat Per Westerberg, sittande talman, eller de rödgrönas Kent Härstedt. Och det parti som har avgörandet i sina händer är Sverigedemokraterna. Jimmy Åkesson, hur tänker ni rösta? Vi kommer ha ett gruppmöte här nu strax innan vi samlas för upprop i kammaren. Och då kommer vi ta slutligt ställning till hur vi kommer att ställa oss i den här frågan. Vartåt lutar det? Det lutar inte åt något håll just nu. Vi har ju vår principiella uppfattning ganska klar att eftersom vi nu har tre block i svensk politik så tycker vi det är rimligt att också alla de tre blocken blir representerade i talmanslaget. Och där det största blocket bör få talmansplatsen och det näst största blocket bör få vice talmansplatsen. Men där då vårt block, det tredje blocket i svensk politik, bör få andra viceplatsen. Men ursäkta, menar du på fullt allvar att ni är ett block? Alliansblocket har 49%, det rödgröna har 43%, ni har drygt 5%. Det låter väl snarare som en liten flisa. Ja, fast ändå så är ju blockindelningen ganska så cementerad. Och vi utgör rimligen då ett tredje block just nu i svensk politik. Ni har ju då lovat att stödja Per Westerberg om ni får den andra vice talmansposten. Har ni fått några reaktioner på det erbjudandet? Jag kommer nog få en rapport om det när jag hamnar på gruppmötet här så småningom. Men fram till igår hade vi inte fått någon återkoppling, vad jag känner till i alla fall. Nej, och vi hade alldeles nyligen Moderaternas nya gruppledare här som sa att de inte hade svarat överhuvudtaget. Mm. Det är säkert så. Hur reagerar ni på det? Jag tycker att det blir lite ansvarslöst ändå. Det pågår någon slags krig här nu mellan rött och blått och inte minst pågår det i media och... Trots allt så står vi inför fullbordat faktum att det är vi som har den här rollen som tungan på vågen i riksdagen. Och jag tycker att man måste inte kohandla med oss, som någon uttryckte det. Det är inte alls det jag är ute efter egentligen. Men jag tycker att det vore rimligt med ett civiliserat och sakligt samtal. Jag tycker att det hade varit bra om båda blocken eller alla tre blocken hade fått en möjlighet att prata om det här innan vi sätter oss i kammaren. Och vad blir följderna då av att de inte har velat prata med er? Kommer ni då att straffa dem genom att rösta på oppositionens kandidat? Jag vet inte. Som jag sa, vi kommer att ha ett gruppmöte här nu på förmiddagen innan vi samlas i kammaren där vi kommer att ta ställning till alla de här frågorna som dyker upp. Men vi har ju vår principiella uppfattning klar att alla tre blocken bör vara representerade. Finns det inte en risk att ni tar i för mycket och framstår som fullständigt orealistiska inför väljarna? Miljöpartiet är större, det är enligt traditionen så är det de som ska den här andra vice talmansposten. Om ni fortsätter på det viset så är det risk att ni får ingenting och inför väljarna framstår ni bara som om ni är fullständigt orealistisk. Jag har ju inte en ambition att framstå som orealistisk. Jag tycker att Miljöpartiet är ju representerat i det rödgröna samarbetet. Precis som de andra små borgerliga partierna är representerade i sitt block. Och vi har inga andra som kan representera oss utan vi står ensamma i riksdagen just nu. Och därför bör vi ha en viceplats i talmanslaget. Hur ser du på att Björn von Sydow vägrade att låta sig nomineras därför att han inte kunde tänka sig att bli vald med röster från er? Så här motiverade han sitt ställningstagande. Jag anser att talmannen i Sveriges riksdag ibland ska fylla den rollen att erinra och plädera för demokratin. Och då vill jag inte ha blivit framröstad av Sverigedemokraterna. Hur reagerar du på det här uttalandet? Skulle alla socialdemokrater eller från de andra partierna generellt resonera så här så skulle det bli väldigt svårt, inte minst för de rödgröna, att driva någon som helst oppositionspolitik. Så att det är ett märkligt resonemang tycker jag. Men han ifrågasätter ju strängt taget att ni är 100% demokratiska. Ja, det får stå för honom. Han har uppenbarligen inte tagit del av vad vi tycker. Men lika människovärde ser han som en omisslig del av demokratin och det är det han tycker att ni inte representerar. Nej, han kan tycka det. Det vi gör och som jag tror att han hänger upp sig på är att vi kritiserar den förda invandringspolitiken. Och det måste man kunna göra utan att få den här typen av anklagelser kastade mot sig. Vad är din slutsats av att de rödgröna ändå lanserade en annan kandidat, Kent Härstedt, som är beredd att låta sig inrösta som talman med er hjälp? Jag vet inte ärligt talat vilka slutsatser man ska dra av att det blev så trots allt och att det blev just Kent Härstedt dessutom. Men det kan ju vara så att man inte är helt överens inom de rödgröna och kanske inom
alla delar inom socialdemokratin och att det blev lite olika signaler till och från under den här perioden som nomineringsprocessen pågick. Hur ser ni på Kent Härstedt? Han representerar ju ert starkaste fäste Skåne, så att ni torde ju känna honom väl. Ja, jag gör inte det alls egentligen, men min partisekreterare kommer ju också från Helsingborg och har haft en del med Kent Härstedt att göra. Och vi har inte värderat de här båda kandidaterna på det sättet. Jag tycker inte att det är vår sak att göra det, utan varje block får ställa fram sin kandidat. Och precis som vi ställer fram vår kandidat. Har det någon betydelse att han har profilerat sig rätt tydligt när det gäller mänskliga rättigheter? Ja, det har ingen betydelse förvisso. Hur han har profilerat sig, det är någonting som jag har kunnat läsa om i media de sista dagarna. Inget som vi har diskuterat eller haft någon. Nästa utmaning för regeringen blir budgeten som man lägger fram den 12 oktober. Ser du något scenario där ni kan komma att fälla budgeten? Just nu så är vi öppna för det mesta, och jag hoppas fortfarande på ett civiliserat och sakligt samtal med de andra partierna. Jag tycker att man bör börja där innan man sen diskuterar de här olika hypotetiska scenarierna som kan uppstå. Det är ju anser du att ni har fått klartecken att ni får delta i alla utskott? Nej, det vet inte. Det har också varit väldigt många olika signaler, framförallt från media, och det är väl på gruppledarnivå som de här diskussionerna kommer att föras i första hand, tror jag, och där vi kommer att få information nu när uppropet är klart och så idag, och då får vi väl säkert också definitivt besked hur det blir med den saken. Men vi har utgått från att vi får plats i samtliga utskott. Men det finns samtidigt uppgifter om att, och när jag talade med Anna Kinberg Batra, Moderaternas nya gruppledare, så fick man intrycket att det var inte fullgångt självklart att ni skulle få plats i alla utskott, och det har ju spekulerats i att ni till exempel inte skulle få vara med i EU-nämnden. Hur ser du på det? Ja, EU-nämnden är visat ett av de mer intressanta utskotten, även om kanske ansvaret för EU-nämnden blir lite mindre under den här mandatperioden. Men jag tycker att det är konstigt ändå, och jag tror att man skjuter sig själva i foten om man på något sätt utesluter oss från platser som vi rimligen har rätt till, enligt hur ordningen ser ut idag i alla fall. Och vi bör naturligtvis få ta del av arbetet i alla utskott för att kunna fullgöra vår uppgift. Som Men ni vill ju att Sverige ska gå ur EU. Vad ska ni göra i EU-nämnden? EU-nämnden hanterar ju frågor som är direkt kopplade till arbetet i EU om hur Sverige ska ställa sig i olika frågor inom EU. Och det är klart att vi också vill ha vara en del i det arbetet, så att vi kan på det sättet också påverka överstatligheten inom unionen. Bara kort om budgeten. Det är ju inte klart ännu om de rödgröna kommer att lägga fram ett eget budgetförslag. Men om det sker så kommer ni ju då att få avgöra om ni ska stödja alliansens budgetförslag eller de rödgröna. Kan du tänka dig att det är möjligt att ni röstar för ett rödgrönt budgetförslag? I första hand så hoppas jag för allas bästa att vi kan få till ett sakligt och civiliserat samtal innan vi hamnar i kammaren och ska rösta om budgeten. Det är vår utgångspunkt just nu. Sen får vi se vad som kommer ur den här typen av samtal framöver. Men ett rödgrönt budgetförslag torde innehålla en hel del anslag till flyktingmottagning och liknande. Skulle ni kunna svälja de delarna då bara för att hämnas och straffa? Vi är inte ute efter den typen av resonemang alls, att vi ska hämnas och straffas eller att vi ska ställa till kaos och oreda. Vi vill ta ansvar. Nu har vi ett osäkert parlamentariskt läge, och jag tycker det är rimligt att också de andra partierna tar sitt ansvar nu och sätter sig i civiliserade och sakliga samtal med mig och med mitt parti. Det är så, får jag tacka dig, Jimmy Åkesson. Tack så mycket.